Uppgift 33 eller uppgift 47 i matte 2a. På linjen som ni ser här nu, y är lika med 2x, finns en punkt P vars avstånd till origo är 24. Så från den punkten till den här punkten är 24 LE, längdenhet. Okej, beräkna punkten P's x-koordinat. Vi ska bara beräkna koordinaten, men avståndsformeln säger så här. D är lika med. Vi måste ändå x av 2 minus x av 1 i kvadrat adderat med y sub 2 subtraherar med y sub 1 i parentes i kvadrat. Det var den som avståndsformeln. Så vi har avstånd, så har vi 24 där. Men vad är x här? Det är den som vi ska leta efter. Men vad är y? Som du ser, y är lika med 2x. Så i allting här nu, här är 0,0. I origo är det 0,0. Så egentligen, den skulle se ut bara så här. X upphöjt till 2 är därmed y upphöjt till 2. Därför vår x1 är 0, så behöver man inte x upphöjt. Så 24, roten ur, x upphöjt till 2, vad är y, så vi, det är 2x. I kvadrat det också. Så har vi 24, där roten ur, vad blir det? Blir det 2 upphöjt till 2 är 4, plus 1 så 5x upphöjt till 2. Där vi kvadraten till båda led, för att få bort kvadratroten. Så de tar varandra, så har vi 24 upphöjt till 2 är lika med 5x upphöjt till 2. Dividerar vi båda led? Nej, förlåt. Det var jättetråkigt att jag missade det där. Okej, här tar jag bort. Förlåt, förlåt. Jag får be om ursäkt då. Det skulle se ut så här nu. 24 är lika med 5x upphöjt till 2, roten ur. Så skulle jag också x nu då. Multiplicera roten ur 5 skulle jag göra 24. I 24, det räcker. Och sen dividerar vi det med roten ur av 5, roten ur av 5. Vill man svara exakt så det är okej redan, men vill man inte så har vi 24 dividerat med roten ur 5. 10,73. 10,7. Så har vi 10,7. Eller 73 om man vill ha. Nej, 10,7, det räcker. En decimal. Längdenhet. Säger den.